för att springa maraton och jag är ju inte speciellt taggad. Det är typ regnar ute och jag ska springa 42,2 kilometer på egen hand. Önskar mig lycka till. Då kör vi. Startar löparklockan. Startar race one. Maraton 2021. Vi önskar er lycka till och vi längtar tills vi kan ses på riktigt igen. Tack! Du har sprungit 2 kilometer och 40 kvar. Jag har gått in med inställningen att ta mig runt bara och att jag kommer gå en del i alla fall. Vi får se. Men än så länge så håller jag ett. Jag försöker hålla ett lugnt tempo. Springa långsamt. Och så får vi se hur länge det håller. I alla fall med mig. Min pojkvän som världens bästa support. Du har kört 5 kilometer. Det känns faktiskt ganska bra än så länge. Nu är det bara 30. Då ska vi se, efter att ha varit hemma och fyllt på vatten så är jag på väg igen. Jag är inne på min 6:e kilometer. Och då är det så att jag har lite känningar i knät, vilket är dumt. Eftersom jag ska hålla på i typ 6 timmar till. Så jag går lite, helt enkelt. Jag tänker så här, i och med att jag vill fortsätta träna hela hösten, fortsätta springa. Jag vill försöka springa i Göteborgsvarvet om en vecka. Då tänker jag att det inte är värt att skada sig för mycket. Och där efter ungefär 12 kilometer så börjar det regna. Som jag antar att det är 3 mil i regn. Jag känner mig ganska pigg fortfarande. Men det kommer ta lång tid. Men det är okej. Det är okej. Kilometer. Det betyder att jag ska springa 25 till. Det är typ ett jättebra till alltså. Jag har sprungit 2 och 20 minuter och nu börjar det ont. Så det är kul. 18 kilometer och nu är det väl inte lika kul längre. Det är ont i knät, eller runt knät. Och jag börjar bli riktigt trött, men det går fortfarande bra. Jag har fått sällskap på cykel, vilket är härligt. Jag minns ju när jag sprang Lidingloppet att det var ju efter typ 23-24 kilometer som jag bara bam. Då var det skitjobbigt på riktigt. Ja, så jag vill inte ens tänka hur det kommer kännas efter 3 mil. Men jag tror att jag kommer klara det. På något sätt kommer jag ändå promenera liksom och ta mig genom det här. Men tips till alla hemma. Genomför inte ett maraton om du inte tränar för det. Det är liksom typ bara dumheter. Så himla lång tid. 3:18 typ. Du har sprungit 20 kilometer hemma för lite mat och vatten. 20 kilometer till i hellregn. Och där var det 25 kilometer. Och att jag fortfarande springer. Det trodde jag faktiskt inte. Jag har varvat med att gå. Framförallt uppför. Men det går. Jag känner mig helt okej. Det är helt sjukt. Nu får jag se om en mil vad jag känner då. Jag sprungit 35. Alltså känslan nu
när jag springer 25. Jag känner mig så stark. Det är så himla skit. Men bra musik i öronen, ABBA. Och så vet jag att jag kommer klara det här. Vilken känsla. Och nu var jag tvungen att byta kläder för jag fryser. Så nu har jag ullunderställ och den här. Och så hoppas jag att det regnar över. 12 km kvar. Jag mår jättebra. Men nu kör vi. Nu har jag snart hållit på i... Eller jag har hållit på i 5 timmar och 22 minuter. Snart 32 km. Nu har jag kommit till längd som jag aldrig sprungit innan. Och som du märker så går jag. Men... jag frös så sjukt mycket förra omgången så jag bytte ju kläder. Och nu börjar orken ta slut på riktigt. Men det kommer gå. Mitt mål var att springa så mycket jag orkade. Och gå resten. Och det har jag verkligen gjort. Jag har nog kanske gått totalt 4-5 kilometer hittills. Upp till lite små bitar. Skulle gissa att det kanske blir 4-5 kilometer till, för att nu gör det väldigt ont när jag springer. Så ingenting uppför, springer jag möjligen nerför. Ja. Fyra kilometer, nu går det inte snabbt. Aj, aj. Vad tror du eller ej, där kom solen tillbaka. Eller fram, för första gången idag. Lite sol i alla fall. Då har jag sprungit 34,5. Nu springer jag ibland. När det är för ont så går jag. När det är för ont så springer jag. Och så håller jag på så. Det är bara nedräkning nu. Jag känner mig matt. Jag känner mig trött. Jag har ont. Och jag vet inte... om det är värt att springa maraton igen. Men jag kan i alla fall säga att jag kommer vara så glad och stolt när det är klart. Och jag är väldigt glad att jag inte ställer upp på det riktiga loppet. För att den tidsgränsen hade jag inte klarat. Nu har jag sprungit 5 timmar 51 minuter. 38 kilometer snart. Och då betyder att det är 4 kilometer kvar. Vilket inte är mycket alls. Jag har nu funderat de sista typ 3 kilometerna. Hur kroppen känns. Och så har jag liksom såhär skannat den. Och jag har väl ont överallt tror jag. Ont i tårna, fötterna, anklarna. Eller vristerna. Eller vad det heter. Framsida ben. Där liksom benhinnorna. Låren. Vaderna. Knäna. Baksida lår. Rumpa. Mage. Rygg. Nedre rygg. Övre rygg. Nacket. Huvudet. Där jag inte har ont är armarna och brösten. Det är skönt att någonting är besvarat. Jag har typ också skav mellan benen av trosorna. Nu är det liksom bara kämpa sista biten. Jag är så trött. Men jag är också så extremt stolt över mig själv. Det är liksom lite ofattbart att jag klarar så mycket med min stackars kropp. Och mitt stackars psyke. Men det bygger upp mig. Och det gör mig starkare. Tänk att. Den dröm jag hade för 2 år sedan. Håller på att gå upp full i sig. Det är fantastiskt. Ja. Ja. Gött, hur känns det? Det var så dåligt. Ja.
Det är grym. 41,84 på den och 40,65. Men jag springer fortfarande. Ja, det är grym. Det är grym. Härligt. Enligt min Garmin har jag nu sprungit 42. Enligt Race One har jag sprungit snart 41. Det innebär att jag faktiskt har sprungit maraton nu. Men vi ska in på Race One. Ja, grymt. Oh, shit.